kväll. Ja, alltså den här dagen har ju gått... fan vad tråkigt det har varit. Men det vackra i kråksången, eller det är ju liksom inte vackert. Det är ju att det är typ mitt fel. Jag är ju bara slashasat idag. Så planen. Jag skulle ju liksom ha allting fixat idag. Jag skulle göra allt. Men, vad gjorde jag? Åt frukost. Kolla Simpsons. Åt lunch. Att nu borde jag kanske typ kolla om det fanns tvätttid eller något så att jag har några träningskläder. Gjorde inte det. Kollade på Fringe istället. Fringe var i och för sig ganska fängslande. Jag försökte göra onigiri. Små trekantiga risgrejerna med svart i botten. Så misslyckades ganska fatalt. Sen skrek jag åt mitt onigiri-ris. Det blev fan om inte onigiri. Det blev liksom mer en typ hög med surja som luktade tonfisk. Och det var bara dåligt. Och så blev jag ledsen. Jag blev ännu argare. Insåg att hela mitt kök var helt nersölat för att jag hade försökt göra fina onigiri-grejer. Och så blev det liksom ingenting. Det blev bara massa disk. Och sen så inser jag att klockan är 9:30 på en söndag och jag har inte ens gjort dagens videopost. Försöker komma på någonting att berätta om i dagens post. Kommer på att jag inte har gjort någonting. Gör en post där jag berättar om att jag inte har gjort någonting. Det här påminner ganska mycket om de här bloggposterna man en gång postade. Där man skrev att man liksom aldrig bloggade någonting. Det kommer ihåg. Dagens fråga får helt enkelt bli, varför håller man på så här? För att jag vet att jag inte är ensam. Varför tar man och gör saker mot bättre vetande? Man vet så här att, nej, borde inte kolla på den här serien. Jag borde nog kanske typ ta och fixa en tvätttid. Borde ta och städa, planera, kontera, stryka, fixa. Så gör man inte det. Är det bara för att man är allmänt omogen? Eller är det så att alla har ett behov av att leka liksom trots ålder mot sig själv? I don't know. Dagens tips blir framförallt stick to the fucking plan. Och planera in att ta och kolla in sista säsongen på Fringe om ni inte har gjort det. Det är allt för mig idag. Chapp chapp, jag är fortfarande kvar i leken. Boo!